Nej, så hejsan och välkomna tillbaka till en ny video. Till det som ni kommer se nu så spelar vi inte in något intro. För vi var bara helt uppe i, det var bara så spontant att vi skulle göra det. Så jag tänkte inte ens på att filma in något intro. Så därför så kommer ni bara kastas in i det. Så ni förstår varför. Okej, okay, så idag är det måndag. Den 4/4. Och vi var på rosinultraljud idag för att vecka 19. Och allt såg bra ut. Och Felix fick följa med på vårt första ultraljud tillsammans. Så det var skönt att ha med. Men vi fick två kuvert. Vad det ena är ultraljudsbilden. Den var 14 cm. Mm. Fattar vi som. Och huvudet var 4 cm i diameter. Vad fan man säger. Diameter. Ja, diameter. Ser du tis? Mm. Näsan står rakt upp. Ja. Det är nästan som en grinchen. Och i det andra kvär har vi då könet. Ja. Alltså grejen, vi båda tror ju, eller i princip alla, vad jag fattar som, tror att det är en kille. Mm. Och hoppas, om man kan säga så. Men eftersom vi är så många tjejer i våran släkt, så vore det kul om det är en kille. Stina. Ja. Men du. Och det finns väl inget roligare, alltså jo, det finns jättemånga roliga sätt man kan ta reda på det här. Stina men... är också gravid. Ja, vet, bregos. Så hon ska unga när som helst. Men vi tänker varför dra ut på det? Och... vi kör bara. Ja. Det spelar ingen roll vad det är för nej. Någonting, bara den är frisk. Kan jag öppna? Ja, jag kan. Ja. Det är skakiga av det här. Får jag kika? Nej, vi ska öppna samtidigt. Mm. Är du redo då? Jag tror det. Det är en lapp som är ihopvikt. Ja, så pass också. Okej, så när vi viker ut det, då vet vi vad det är. Ska jag få se först? Okej, okay. Jag måste hålla för så. Jag vet inte hur. Nej. Du ser. Nej, jag såg inte. Tänk om det står en hen. Ja, mormor kör. Tänk om det är en hen. Den får bestämma själv. Ja! Fan, vad sjukt. Jag vet inte om ni såg, men det står pojke. Lycka till. Nu blir vi tre pojkar och tre tjejer där hemma. Ja. Fan vad sjukt. Hur är det där? Du ska få lillebror. Åh fy fan. Ja. Jag har pojkpitt då. Nu kommer det komma en unge till. Och det blir en pojk. Nu blir det två unga. Två pojkar. Ja. Oh. Fan sjukt. Helt skakig. Det bara gick ut så här. Ja. Oh. Hur känns det? Men det känns... jag vet inte hur jag ska förklara. Det är så nervöst, men... ändå var det det jag i alla fall, alltså så här, ställt in mig på. För jag har på första ultraljudet så den bilden la jag ut i en grupp anonymt och frågade vad de tror att det var. Och alla kommentarerna då var pojke. Men det är ju så hemma snillen som sitter och spekulerar, så det var väl lite jätte. Men jag har trott att det har varit det. Ja. Och din mamma tror jag absolut inte det. Nej, mamma, när jag är det första barnet av tre.
De var ju stensäkra på att jag var en kille, så de köpte allting blått. Jag hade en blå barnvagn och det. Sen ploppade jag ut. Sen testade de en gång till, så kom min syster Elin och sen en till och då kom Rebecka. Och då gav de upp. Så vi är tre tjejer. Och Bellas så... mamma ville bara ha killar. Så hon var ju stensäkra att det kommer bli en tjej, men det blir ju inte. Vill jag ju åka dit? Mm. Men som sagt, det spelar ingen roll. Bara nej, den är frisk och allting såg bra ut. Fullt röd, så sa hon det. Ja, nu ska jag hitta, här är två armar. Här är en fot. Jag ser inte den, alltså inte så, men hon hittar inte den andra foten. Det tog skit lång tid. Ja. Och jag var livrädd. Jag skulle vara något fel. Ja. Och sen sa hon typ att, ja, nu får ni titta bort om ni vill, för nu ska jag gå dit där man ser vad det är för någonting. Mm. Inte för att vi kanske hade fattat någonting, men... Men ja, någonting kanske. Ja. Så vi tittar bort. Fan, sjukt! Så, är det? Ja, en pojke! Ja, en kille! Va? En liten någonting, vad han nu kan heta. Ja. Vad kul! Grattis! Mm. Första killen nu... Nej, där är inte släkten. Vad skönt att du hade fel. Ja, för en gångs skull, men jag har en blå vagn som ni kan ta. Ja, så som ni såg så är det en liten kille som är här. Så den här videon är väl gender reveal, kan man väl säga. Och idag är det torsdag, så det är några dagar sedan vi gjorde det. Jag slutade precis skolan, därför ser det ut som hej kom hjälp mig. Men jag tänkte att vi skulle göra en liten vecka för vecka grej, gravid vecka för vecka. Och bara uppdatera lite. Så vi var ju på ultraljud i måndags, där allting såg bra ut. Och som sagt att vi fick reda på att det var en kille på en lapp eftersom. Men i alla fall så vart vi, vi vart bakåtflyttade 6 dagar. För innan hade vi ett beräknat datum ungefärligt på 28 augusti. Men när hon mätte den så mätte hon till att det blir beräknat till den 4 september. Så det blir några dagar senare. Men det gör absolut ingenting. Det är bara lite omställning. Jag trodde att jag var lite längre gången än vad egentligen jag är då. Men så här ser jag ut i vecka 19. Eller 18 plus 2. Det blir så konstigt att räkna på olika sätt. Men jag känner mig absolut större. Och ja, den blir ju större på kvällen. Allt eftersom. Så nu är klockan 12 och den är inte jättestor. För jag har inte ätit jättemycket idag. Men ni förstår att den blir större på kvällen och mindre på morgonen. Så ja, jag tänkte bara visa lite snabbt vad vi har köpt till ungen hittills. Ja, som sagt, jag är vecka 19 så vi har inte köpt jättemycket. Men då börjar lite basic, som jag sa i förra videon, att jag vill köpa så mycket som det går begagnat för att spara in pengarna och ja, men använda det som finns. Så för några dagar sedan så köpte jag den här. En babybjörn bärsele som är upp till 11 kilo. En vanlig sån. Den hittade jag på köp och sälj här i Hällefors för 150 kronor. Så det tyckte jag var bra. Sen ska vi även få en, vad heter de? Tripp-trapp-stor. Tipp-tapp. Jag vet inte, men en sån stor av mina släktingar. Vilket är jättesnällt. Sen har vi då, vad heter det? Vad säger man? Spjärsängen. Den köpte jag också begagnad på köp och sälj. Så då var det säng, vad heter det? Spjärsängsskydd och madrass. Och skydd till madrassen. Allt det här gick på 150 kronor tror jag. Eller 250. Jag kommer inte ihåg. Det var billigt i alla fall. Och det var i princip helt nytt från Jolly Room. Så det var bra. Och sen täcke. Ett extra täcke. En uppsättning sängkläder. Och de här sängkläderna för 50 kronor. Plus ja, men de där kantgrejerna till bord och sånt där som jag sa förut. Sen det som jag också sa, blöjor och en tandborste och olja. Bara för att det är bra att ha och det var jättebra pris på det. Sen har vi ju fått hem den här Livro.
den här Libro-väskan som man kan beställa gratis ifrån, ja, som en välkomstgåva ifrån Libro. Så i den så är det ju blöjor och lite allt möjligt också. Superbra. Sen har Felix en lynksnapp såklart. Jag vet inte varför, alltså vart han har fått den ifrån, men vi har den i alla fall. Sen är det en herre Jössans massa kläder som både mormor har tvättat upp från när jag var liten och mina syskon var små. Men också som jag har köpt begagnat. Sen har jag köpt jättemycket kläder begagnat. Det enda som vi har köpt själva egentligen är den här overallen. Eller vad man ska säga, en tjockare body. Tillsammans, ja det var ett set från H&M. Så det är det enda vi har köpt nytt. Och det köpte vi i samband med att vi skulle ta bilden och lägga ut på sociala medier. Så det var, ja, vi är nöjda med det. Resten har jag köpt, ja, på Myrorna. Jättefint, jättebra skick. Och köpt sig klädpaket med bebiskläder på köp och sälj. Och det här var ett paket som bortskänktes på en köp och sälj-sida. Så det är massa skedar, babblarna, tallrikar, några olika twist shake-burkar. Ja, en underlig grej till det. Det är bra att ha. Och sen är det en hel påse med kläder bara. Så det är väl det vi har köpt. Sen är Felix inne på att köpa, jag vet inte vad det heter, PV50, PV, någonting, PV100, jag fattar inte riktigt. Men en minikross till ungen som man ska sätta på garageväggen tills, ja, det är dags för ungen att köra den. Så det kommer ju dröja ett tag. Men han är mer inne på det spåret medan jag köper kläder. Men det är ju grejer det också. Så nästa steg, just ja, så har de varit så jävla snälla, hallå, att skicka hem, vad säger man, babyskydd, alltså till bilen. Förstår ni vad fint? Så det här är då en Isofix, eller vad säger man så? Man sätter den här i bilen i alla fall, i Isofix-fästena. Och sen sätter man barnstolen på och den kan man liksom rotera fram. Så sätter man i ungen fram så kan man sätta den som den ska sen. Så jävla skönt. Så den här används alltså från att ungen föds till att den är ungefär 15 månader beroende på längd och så. Och den här använder den från att den är 3 månader till 4 år. Så förstår ni att vi har kirrat barnstolar tills ungen är 4 bast. Alltså så jävla sjukt. Helt nya, superfina. Alltså jag kan inte fatta det än. Och nej, det känns bara helt sjukt. Så tusen, tusen tack till Baby World. Så ja, det här är väl det lilla kaoset. Så planen är som sagt att köpa en marmbyrå. Eller en annan sorts byrå, jag vet inte. Och ställa här. Och liksom ha babykläder och sånt i, som man enkelt kan liksom ta, ja, ni fattar, och ha det i sovrummet i ett och samma rum. Och sen så ska vi köpa skötbord och barnvagn, det är de stora grejerna som är kvar. Sen är det väl bara lite småfix egentligen. Så det är skönt. Så det var väl allt för den här videon innan den blir jättelång. Så nu ska jag sätta mig och kolla på Outlander och chilla. Så tack för att du tittat, så syns vi i nästa video.